Den kör först nu då? Nej, jag håller undan för dig. Jag får bara så vi kommer nära varandra. Jag kör först regeln. Du har ju plats. Du har rätt till plats där, men jag har ju bättre fart. Ja, jag fattar inte varför. Jag går ut och seglar där det finns vind. Den som ligger i le har alltid försätt för den som ligger i lovar. Ja, ja. Det innebär att när du kappseglar kan du trycka upp den som ligger i lovar till vindögat. Ja. Men sen får du inte trycka längre. Nu blir det vända in den in till vår förmån här, så är det. Jag tror det blåser med på den här kanten just nu, så då går jag ditåt. Bilder i det. Vänta dig där, tänker jag. Fan, det är svårt att se. Ja, men du är långt över nu. Där gjorde du bort det. Nej, men jag har varit lite rädd där. Jag tyckte vi låg så nära.